Ja, nu har vi varit här nere i Marbella i snart en månad. Vi har hunnit pröva och laga många rätter själva. Vi har prövat fisk och vi har prövat kött och vi har prövat fågel. Och vi har varit ute och ätit på restaurang flera gånger. Vi har varit ute själva och vi har varit ute med vänner som har varit här och hälsat på oss. En av de rätter som vi tyckte var värda att upprepa för gästerna som vi hade prövat på egen hand var den utmärkta iberico-kotletten som man kunde köpa en särskild fin här på Hallen i Marbella. Mercado Municipal tror jag den heter. Och det är ett utsökt kött som är välsmakande och även fettet som finns både insprängt och i kanterna på köttet är väldigt gott att äta. Så när Kajsa kom på besök så tänkte jag att vi skulle laga den rätten till henne. Då kom hon med ett roligt förslag. För när vi var på Hallen så hittade hon skärbönor. Och då kom hon ihåg att hon hade ätit skärbönor med citronsmör i Italien. Och vi tyckte att det skulle kunna bli ett utmärkt tillbehör till de här fina kotletterna. Så sagt och gjort, vi gick till Hallen och handlade de här kotletterna. Och på Hallen finns det också utmärkta grönsaksstånd som hade fina skärbönor. Och så blev det en liten måltid. Ingenting märkvärdigt, men det är sånt man kommer ihåg. Utsökta kombinationer, utsökta råvaror. Och det blir en minnesvärd måltid även när man tillagar den på enklast möjliga sätt. När man väljer kött i en köttdisk så ska man titta på marmoreringen, alltså det här insprängda fettet i den köttigaste delen av köttet. Det gäller även nötkött om man köper entrecote och biff och sånt, att man kollar att det finns insprängt fett. Det är ett plus. Och om man känner på köttet så brukar det vara mjukare då. Så det är ett tips när man väljer kött i en köttdisk. Det som var speciellt den här gången var tillbehören. Ja, det var ett fint fläskkött också. Det är iberico-kotletter och det är ett väldigt välsmakande fläskkött. Här tar vi ett par matskedar smör med lite salt på och någon tesked rivet citronskal och några droppar, kanske en tesked av det också, citronsaft för att öka syran lite grann i smöret. Inga andra konstigheter, ingen peppar, ingen vitlök eller något sånt. Utan vi bara rör ihop det här. Det blir ganska friskt och gott smör. Och det är det vi ska använda för att smaksätta våra skärbönor. Det här är skärbönor. I Sverige så har jag råkat ut för att de är väldigt att det är såna sega trådar ut efter sidorna. Och de får man dra bort när man nyper av det här bladfästet. Men det behövdes inte på de här så vi bara nyper av det här fästet. Skär dem i halvor för att de ska gå ner i kastrullen och få plats på tallriken. Annars kan det vara elegant att koka dem hela också. Långa och fina bönor. De här var väldigt fräscha och hade en söt och fin smak. De kokar på 5-10 minuter. Och det kan de göra medan vi steker kotletterna. De är ganska feta även runt det här marmorerade köttet som ni ser. Det här fettet det blir en delikatess om man steker dem länge så att fettet hinner smälta lite grann. Av samma anledning så lägger vi dem i en torr panna därför att det räcker med det fett som smälter ut ur kotletterna. Salt och peppar på, inga andra konstigheter. Och sen får de gå ganska länge som sagt. Så att det här fettet runt omkring blir mört och fint. Det är oaptitligt annars om man bara steker dem så att de nätt och jämnt är lite rosa inuti. Vi steker dem så att de blir välstekta och då blir fettet också fantastiskt i smaken. Som ett aromsmör till kotletterna. Och bönorna kokar vi samtidigt. Ni ser i pannan redan när de har gått några minuter så har det smält ut fett så att det räcker
för stekningen. Vi vänder på dem flera gånger för att det här fettet och köttet ska bli genomstekt. Det här fläskköttet tål den stekningen utan att bli torrt. Det här var det fantastiska tillbehör som Kajsa hade ätit i Italien. Bönor. Man kan ju ta andra bönor, arikovär eller sockerärtor eller vad man nu hittar och göra likadant med. Men hon hade råkat ut för skärbönor, så hon ville pröva det här den här gången också. Och det var fantastiskt gott. Kotletterna börjar bli färdigstekta och bönorna är färdiga i och med att man rört ner smöret. Till det här så serverar vi bara enkel klyftpotatis som har fått gå i ugnen i 3/4, insmorda med olja och lite vitlök och lite salt. Inga andra konstigheter. Man ska inte överdriva smaksättningen när man har så här fina aromer på tallriken. Fläskköttet och bönorna står för en jättefin smak. En citronskiva kan man servera till om man vill ha extra syra på sina bönor. Vi provsmakar en liten hörna av kotletten som har både fett och kött på sig för att se om vi har lyckats få fettet till den konsistens och smak som vi tycker är angenäm. Och det hade vi. Det smakade utmärkt. Det här kan jag verkligen rekommendera även för svenska kotletter. Och nu är det snart dags att åka hem härifrån. Hem till Sverige och Skåne. Och pröva en del av de erfarenheter som vi har gjort här. Och andra roliga idéer till maträtter som vi har kommit på. Det ska bli trevligt det också. Även om det har varit trevligt att vara några veckor här nere i Spanien. Så vi hörs snart igen. Hej så länge!